Skåneleden tillgänglig för alla öppnar upp för fler grupper genom att i appar beskriva leden på svenska, engelska, teckenspråk med syntolkning och svårighetsgradering av dellederna för besökare med olika funktionsvariationer. En helt ny grupp människor får tillgång till natur. Får en känsla för vår kulturhistoria. Att kunna göra det på plats på de nästan 120 mil spår som finns runt i Skåne skulle vara fantastiskt.